Hej allesammans! Idag så hade jag tänkt att göra en haul-video. Egentligen var det bara tänkt att jag och mamma skulle åka in till stan för att fixa några grejer med mitt visakort. Men sen så gick jag in i några butiker till och det var några saker som jag behövde. Men sen så hittade jag lite andra saker också. Så vi sätter igång! Först är de sakerna som jag behövde. Så behövde jag 2 stycken så här träningströjor till gympan. Först hittade jag den här som är en svart tröja med typ så här blankt tryck på. Och den här kostade 99 kronor. Jag tror att den var på rea för den har kostat 199 innan. Sen så köpte jag bara en enfärgad typ såhär blålilaaktig socktröja. Och den här kostade också 99 kronor. Sen så var jag inne på H&M. Och där så köpte jag Isadoras Wake Up Makeup Foundation. Och den här har jag velat testa jättelänge. Den kostade 119 kronor och jag tänkte att jag skulle slå till för jag tror att den kostar typ så här mellan 130 och 150 kronor egentligen. Och den här har SPF 20 och jag köpte i tonen 00 Fair för att jag är blek. Och ni kan ju kommentera nedanför eller typ ge den här videon en tumme upp om ni vill ha en first impression och review på den här. Let me know så ska jag ladda upp den videon för er. Förpackningen ser ut så här och jag älskar att det är typ så här glasflaska. Sen den sista butiken där jag köpte något var Cubus. Och först så hittade jag den här superfina härliga halsduken som är så här en cirkelhalsduk. Och den här är så himla mjuk. Och innan så har den kostat 99 och nu kostar den 29. Så jag var bara tvungen att köpa den. Och jag tycker att en sån här krämfärg är så himla fräscht att ha på våren så att jag köpte den. Sen så köpte jag ett par sportstrumpor. De ser bara ut så här. Och det var 2 par för 29 kronor. Och sen så köpte jag en BH. Så. Och sen, please don't judge me, men jag köpte en bikini. Jag ska förklara. Anledningen till att jag köpte den här bikinin är för att jag har spanat in den här bikinin så himla länge. Den är så himla fin. Det är bara det att varje gång som jag har sett den så har det varit typ så här 10 minusgrader ute. Så jag tänkte så här att om jag köper den nu så har jag den sen när det väl är dags att använda den. För att det är typ alltid så att om man ser någonting snyggt som passar till typ sommaren eller våren. Sen när det väl är sommar och vår och man ska köpa den så finns den inte kvar. Så då tänkte jag att jag skulle köpa den nu istället. Och den ser bara ut så här. Jättefin typ så här spetsdetaljer på. Och då självklart bikinitrosen också. Som ser ut så här. Och bikinitrosorna kostade 129 kronor och överdelen kostade 169. Det var allt jag handlade i stan idag. Jag hoppas ni tyckte om den här videon. Och glöm inte att kommentera nedanför om ni vill ha en review eller en first impression av min Isadora Wake Up Makeup Foundation. Så får ni ha en fortsatt trevlig helg så ses vi!